Tjena! Det är måndag den 19 januari. Klockan är lite efter 3. Och i vanliga fall så brukar jag vara på jobbet eftersom det är en vanlig arbetsvecka. Men ikväll så ska jag gå på idrottsskalan. Så den börjar 16.30. Så jag var tvungen att gå hem tidigare. Jag måste byta om. Sätta på mina kläder som jag ska på mig. Jag ska duscha och sådär. Så jag ska försöka få lite filmklipp och bilder kanske från kvällen, så får vi se om det blir en liten film, en liten video. Så, då ska jag byta om. Sådär, nu var jag påklädd. Smokingen på. Vi har en fluga. Vi har den här grejen här, vet inte vad den kallas. Så här ser det ut. Så där, då är jag redo att gå. Ja, så här ser det ut när man inte har träningskläder på sig eller mjukisbyxor när man är hemma. Jag vet inte. Ser helt okej ut. Så får vi se hur kvällen blir. Ses. Nu är vi på väg mot Globen här. Den är blå ikväll. Ska vi se. Jag bor väldigt nära. Jag bor bara 10 minuter från Globen. Så det är lugnt. Ska vi se så att vi hittar rätt ingång. Jag filmar lite egentligen min YouTube-kanal. Va? Hej alla ni där hemma, varmt välkomna ska ni vara till den svenska idrottsgalan 2015. Det är nog konstigt den här kroppen ska väl säga, för att det är nu andningen börjar komma. Så går det när man inte andas på 2 minuter. Inspirerar framtida skidåkare att fortsätta kämpa om ädla medaljen. Så tackar mig. Utmärkelser eller statyetter, så älskar vi dig Charlotte för den du är. Och du är en sjukt grym bra stora syster. Tack! Den här galan.
bättre det alltså. Bra Sara! Okej, klockan är typ 3. Jag är i stan. Det är en måndag, eller ja, typ tisdag i och för sig, men natten till tisdagen. Och ja, tunnelbanorna går ju inte längre. Och jag är i stan och jag bor inte i stan. Jag bor typ... Om man skulle gå skulle ta fett lång tid. Woo! Klackskor. Men jag har... Jag ska se om det finns någon nattbuss. Annars får jag ta en fucking taxi hem. Idrottsgalan var i alla fall sjukt rolig. Riktigt kul med idrottsgalan. Kul. Wow! Sjukt halt. I alla fall. Vi det var först mingel. Sen så var det förrätt, varmrätt, efterrätt. Sen så var det alla prisutdelningar. Om ni kollade på galan så såg ni mig när Peter Settman skämtade med Charlotte Kallas båda systrar. Jag satt bredvid dem. Bor 19. Wow! Fuck vad halt det är med de jävla klackskorna. Det är helt sjukt. I alla fall. Så jag är helt ensam i stan nu. Det är ju som sagt måndag, eller ja, tisdag snart. Klockan är 3, jag ska... Jag börjar jobba vid 9, så vi får se om jag går upp. När jag går upp, jag vet inte. Jag kanske går upp 9 och kommer till jobbet 10, jag vet inte. I alla fall, det snöar som fan. Ni ser det här, min rock, men ja, sjukt. Vi ska se om det går någon buss här. Jag tror att det ska gå en buss härifrån till Gullmarsplan. Och därifrån tar det bara typ så här 5 minuter drygt att gå hem. Och det är i alla fall billigaste alternativet. Går inte bussen så får jag väl ta en taxi. Det är dyrare men det är mycket bekvämare. Det är mycket taxi ute, det är bara Taxi Stockholm. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ja, det är svinroligt, alltså seriöst, det här var askul. Det här är det närmaste man kommer typ... Alltså Oscarsgalan, alltså Golden Globes i USA. Man kan inte jämföra egentligen, men alltså jag menar, det är någon gala. Det är Sveriges elit, kändisar. Alltså tv-sportkändisar, alltså kändisar, alltså sportkändisar. Sen så här, de som gör reportagen. Allt. Så att jag har haft kul. Jättestort tack till Simon Sjödin som bjöd med mig. Han fick 2 biljetter, det var han plus one. Och jag fick följa med. Så tack så mycket. Vi ses. Ligga i.
Jag hade ju önskat att, ja ni vet varför, Kalla skulle varit här ikväll så jag kunde ha tagit en bild tillsammans med Charlotte. Men hon är inte här, konstigt. Men i alla fall, hennes systrar är här. Och de sitter här, hej! Eller hur? Christelle och Cecilia. Ja, hej! Hej, vad trevligt. Ursäkta att jag tränger mig på det här sättet. Ge dem en varm applåd. Gör det. Då hinner jag ta upp den här kameran också. Nu undrar jag så här, är det okej med er om vi tre tar en bild? Ja. Skulle det vara okej? Är du bra på att plåta? Ja. Ja. Heter han Peter? Petter. Jag vet, har ni kommit överens vad han heter, eller? Heter han Petter eller Peter? Snyggingen kallar ni honom. Okej. Okay. Då tar vi och tittar. Varför inte Charlotte här? Visste hon inte hon att jag skulle komma, eller? Hon kanske har fått nog. Och då fått nog av? Har hon sagt det, eller? Ja, men det här var ju nästan bättre. Titta. Men gud, vilken fin bild. Vad var du för min då? Den är jättebra. Vad ska jag skriva som bildtext i den här? Här står jag med två kalla. Vi får se. Jag hjälper nu att få ut så många bilder som möjligt. För vi vill att det ska bli fart. Så nu ska vi bjuda på en världspremiär här på Idrottsgalan. Det ska bli musik. Och den här låten vi nu ska få lyssna till, den har aldrig framförts live någonsin tidigare. Den är helt ny. Och den ska framföras av Ola Salo! Utan han hade jag aldrig varit det idag. Sen vill jag tacka Kramfjord Alpina för allt de gjort.